jag tänkte göra en house tour. För äntligen har jag fått ordning på min kamera. Så det är dags att göra en house tour. Och jag har ju flyttat hem till Joakim. Så jag bor hos Joakim ute på landet. Så jag tänkte visa huset idag. Och vi bor i ett ganska stort hus. Det är nästan 300 kvadratmeter. Själva huset. Och vi har ett garage även. Och sen har vi även tre uteboxar. Men vi har ingen häst här. Men vi har det också. Men jag tänkte inte visa upp det idag i alla fall. Men där är det så att några som vi känner ska flytta snart. Så de har ställt saker här för att vi är de med stort hus. Så då hamnar sakerna här. Så vi har lite kaos just nu. Men jag tänkte att jag gör den här storyn ändå. Så får ni i alla fall se lite hur vi har det just nu. Och så kanske det blir en uppdaterad om ett år. Och då kommer det säkert se jätteannorlunda ut. För vi har lite som vi vill göra. Men här har vi i alla fall hallen. Och Joakim filmar, ifall ni undrar vart han är. Så här hänger vi våra jackor, precis vid dörren. Dörren är här. En vanlig dörr. Så här hänger vi våra jackor och ja, har en hatthylla. Och jag måste nysa. Sådär. Jag var tvungen att nysa. Här har vi en stol bara som jag hänger min ridväst på så länge. Och här har vi en garderob. Här hänger vi jackor och sånt som man behöver ha, jackor, överdragsbyxor, overaller. Ja, så ser det ut. Sen har vi så här mössa, vantar, reflexvästar. Så här är min låda. Här har vi en tom låda, bara övrigt. Och sen har vi en Joakim-låda. Och jag tänker att vi börjar med att gå neråt, för vi har tre våningar på huset. Just nu så kommer man in på mittenvåningen, men vi börjar hitåt och sen går vi ner på trappan som är här bakom mig. Men först har vi då hörnan här, och det här bordet är inte vårat då, utan det står här bara tillfälligt. Och sen har vi våra stolar som, ja, det ser lite kaos ut så länge, så här ser det ut så länge, lite halvkaos, men liksom det. Och här inne har vi ett rum. Just nu så är detta bara förvaringsrum, det var ett gym i förrgår. Men igår så blev det ett förvaringsutrymme för, ja, lite allt möjligt. Kom. Det ser bara ut så här just nu. Så att det är ett mellanstort rum. Tanken är att det ska bli ett gästrum sen. Och det blir typ i vår, sommar, ja, i vår tror jag. Blir det ett gästrum. Och här har vi då källaren. Här är vi då nere i källaren. Vi har precis kommit ner. Och först och främst så har vi då en kattlåda. För att vi har massa katter, så att vi har några kattlådor. Och sen så står det ett trumset här, bara tillfälligt också. Sen har vi ett piano. Och en pianopall. Och sen lite flyttkartonger. Också tillfälligt. Vi har extra kylskåp och frys. Vilket är väldigt bra på julafton och så då. Ifall vi firar här så kan det vara väldigt bra om vi är många. Så har vi så att vi kan förvara det. Vi har en garderob här som vi typ inte har någonting i just nu. Och sen här inne så har vi en toalett och även en bastu. Bastun använder vi inte just nu. För att det är också förvaringsutrymme just nu för saker som inte är vårt. Men ja, vi har en bastu här. Sen har vi dusch, toa, handfat såklart. Ja, en vanlig toa, detta är den stora toan. Som jag brukar använda. Jag brukar duscha här nere och så. I källaren. För jag är ganska mycket här nere i källaren. Eftersom att här inne. Så har vi studio och kontor. Oj, där var en katt. Lilla Snape. Så här inne har vi då studion. Och om man börjar här där du kom in. Så har vi Cassidys säng. Som alla katter älskar. Och en liten klösställning. Ja, titta här kommer Snapeis. Ska vara med. Här inne, hitåt, så har vi då min studio och min soffa. Katten är och klättrar på den här kudden hela tiden så den välter. Så, ja, bland annat du vet, jag brukar balansera här. Här har jag draperier som jag kan dra för så jag kan ta mitt bakgrund och svart. Tanken är att jag även ska upp mitt blå och mitt rosa som jag hade hemma hos mina föräldrar. Men vi har inte tillräckligt med clips. Det var slut när jag skulle beställa det från Ikea. Så ja, jag väntar på att det ska komma in i lager igen. Helt enkelt. Sen har vi då här mina rullskridskor. Så mina Moxie, mina rullskridskor. Sen mina inlines. Frågan är vart mina derby-rullskridskor är.
Har du sett dem? Undrar vart de har tagit vägen? Ja, jag vet inte vart de har tagit vägen. De har försvunnit i flytten. Nej, de är här någonstans. Men nu när jag tänker på det så vet jag faktiskt inte vart de har hamnat. Men här har jag i alla fall mina hjälmar som jag har radat upp här. Derbyhjälm, cykelhjälm, gästcykelhjälm och skridskohjälm. Sen har jag mina DD här. Och extra såna här till skynket där borta. För vi är ju inte klara med den. Så det är typ sånt som jag har här. Fansaker har jag här förresten också där under. Har jag lite fansaker. Och här har vi då min lilla hög med studiolampor, stativ, mer lampor. En liten fåtölj med Skype, min fotodocka. Det här är då en docka som man fotar med. Sen har vi här ett biljardbord. Och vi har ställt in det mot hörnet för att det inte ska ta massa onödig plats. Och när man spelar på det så får man liksom dra ut det igen. Och här har vi även en studiolampa. Och här inne, här har vi vårt kontor. Eller typ så här skrivbordshörna. Så här har vi Joakims del. Och här har vi min del. Man märker ganska stor skillnad på vad vi har för typ av saker. För jag har typ massa fansaker här. Och Joakim har massa almanackor. Det är skillnaden. Sen har vi här lite skåp och en hylla har vi här. Med massor av saker, så att det är så här pysselsaker, limpistol, fotoalbum. Där jag sätter in polaroidbilder. Sen min suddsamling här. Det är jättemånga av er som har skickat sudd till mig för att jag samlar på sudd. Och ja, det har blivit ganska många. Jättehärligt. Sen, ja, det är väl lite sånt vi har här. Mina peruker. Lite permar. Pysselsaker. Sen så här har vi ju faktiskt julsaker, ska vi se. Ja, så att det inte rasar, för det är lite kaos här inne. Men här har vi julsaker och även lite påsksaker. Och vi ska inte ha en kisse där inne. Det blir inte bra. Då ligger allt på golvet sen. Och ja, här har vi också julsaker och påsk i hela alltet. Sen så har vi faktiskt en dörr här borta ju i studion. Och förresten här. Om man tittar där så har jag ju mina Heyo och Tubcom-band och musikenband och sånt. Men här inne, här har vi tvättstugan. Nu kommer det låta lite för tvättmaskinen är på. Men här inne är tvättstugan och sen så finns det också ett pannrum och ett pelletsrum. Så här inne har vi tvättstugan. Så vi har en tvättmaskin, torktumlare, ja, en kran där man kan skölja av saker, hänga tvätt. Stort, härligt. Och här inne så är det bara ett stort pelletsrum. Det är inte så intressant, men jag kan ju filma in lite lätt. Eller pelletsrum, nej. Det här är ett, vad sa jag? Nyss att det är. Ja, pannrum. Här inne har vi då pannrummet. Och där inne så är det bara en dörr till ett litet pelletsrum. Nu ska vi se så att vi får med oss Snape ut härifrån. Ja, Snapeis! Så. Nu drar vi upp till nästa våning, för det var då källaren. Ska du gå själv? Ja, du får gå då. Jag bara, jag ska sitta här. Nu är vi då i hallen igen. Och om man istället går hitåt. Så här har vi förresten bara förvaring. Vi har inte ens någonting att förvara i den. För att vi har typ mer förvaring än vad vi använder. Men här kommer man in till köket. Och här inne har vi bara flyttkartonger. Som inte är vårt. Så att det är liksom ingenting där inne. Det ser ungefär likadant ut som här inne. Och här inne har vi vår städskrubb. Så att rummet är typ likadant. Men här har vi bara så här dammsugare och sånt. Snape. Snälla. Så, tack. Nu kan jag stänga. Och här har vi då köket. Vi har ett väldigt stort härligt kök med en stor diskö. Och här kan man sitta och äta om man vill. Diskö? Diskö. Köksö. Köksö. Så kan man också säga. Eller köksö. Kanske man säger. Med stolar. Och ja, ett kök. Vanligt kök. Här har vi ett matbord.
med utdragna stolar. För att jag vet att det är någon här inne som heter Joakim som är väldigt dålig på att dra in stolen efter sig. Jo då. Men, det kan alla vara ibland. Jag vet att jag kan slarva också med det. Alla slarvar med att dra in stolarna här, så därför står de lite som de gör. Men ja, man lever ju i huset. Det ser ju inte ut som ett dockhus direkt. Här har vi vårt skafferi. Här har vi typ också skafferi, fast glas. Där vi förvarar allt i sån här burkar. Sen har vi, ja, typ så här vitrinskåp. Finare saker, julsaker, sen ja, lite gosedjur och grejer. Sånt. Här har vi en kattställning. Det är ganska rejäla katter. Så att det resulterar i en rejäl kattställning har Joakim köpt, så ja, katterna älskar den. Här inne har vi då vardagsrummet. Och ja, här har vi lite kaos på det här bordet, för här har vi min dator och jag sitter och pusslar här. Men katterna älskar ju pusslet mer än vad jag gör. Både att sova på och leka med och lite allt möjligt, så jag tror ju inte att alla bitar finns kvar. Tyvärr, jättetråkigt. Och jag blir ju aldrig klar med det heller. Här har vi en liten öppen spis. Kamin, öppen spis säger man väl till sånt här. Så här har vi bara en ljusstake. Lilla Armani. Ja, lite prynat saker. Då vänder man sig hit bort, så har vi en bild på lilla kissemissarna och en hästis. Och här borta så har vi ju faktiskt Joakims lilla samling, kan man väl säga nästan. Det är Lego. Vissa små saker är mina också. Så att, ja, Lego-bilar. Sen här har vi då lite prynade saker bara. Och det här kortet fick jag faktiskt av Joakim när jag fyllde år. Jättestort, jättehärligt. Och här inne har vi bara så här vaser och typ glas inne i den här. Och här har vi då vår lilla vardagsrumshörna, kan man väl säga. Så vi har två soffor, en fåtölj, massa filtar, kuddar, en tv som vi kan titta på då. Så ja, och sen har katterna sin lilla mysställning här. Ni gör så ser man. Det är massa hål. Det är bara jag som brukar gå och dra ut den här. För att Totte, han ligger så här mot väggen. När han ligger här uppe på. Så jag brukar gå och dra ut den så att det snurras massor. Men nu så är det inte så mycket att visa här i vardagsrummet mer. Så jag tänker att vi går upp till nästa våning. Så man kommer upp till nästa våning här. Så kommer man till hallen. Och först och främst, så här uppe kommer vi faktiskt göra om väldigt mycket sen till våren och sommaren. Är tanken i alla fall. Bland annat så har ju katterna rivit bort väldigt mycket tapet här, vilket är jättetråkigt. Så tanken just nu är att det ska sättas panel och sen tapet högre upp. För att de inte ska fortsätta klösa, men sen vet man ju aldrig om det ändras. Eller om man kommer på något ännu bättre, men det är tanken i alla fall. Här har vi så länge en kista och en liten typ byrå, kan man väl säga, står här nu. Men här vet jag att vi kommer göra om väldigt mycket i den här hörnan. Sen framåt våren. Så har vi kattlåda. Måste man ha om man har innekatter. Och här så har vi en dörr. Här inne har vi vårt lilla kaosrum. Här har vi en soffa. Och här är mina födelsedagspresenter som jag ska göra en video på sen. Så därför ligger de bara i en hög så länge, så att jag inte ska liksom lägga dem överallt och inte hitta dem sen. Här har vi då rummet där jag säljer saker. Så i den här garderoben så är det helt fullt med kläder som jag säljer. Så allt det här är kläder som jag säljer. Men sen har jag bara lite egna nagelsaker och hårsaker här uppe. Och så har vi spel här uppe. Så där är alla kläder som jag säljer, och det är samma sak i den här dörren. Här. Ja, det är bara kläder och spel. Sen har vi då min lilla hörna med saker jag säljer. Det här är liksom allt som inte är kläder. Det ligger här. Det är lite halvkaos. Och jag försöker bli av med det så fort som möjligt. För att vi behöver liksom bli av med saker och ting. Det är väldigt mycket. Sen har jag en liten sminkhörna här.
använt concealer tydligen. Så jag utan att lägga tillbaka. Ja, här är min lilla sminkhörna eller hårhörna eller vad man vill kalla det för. Mitt sminkbord, men jag sminkar mig typ aldrig. Jag brukar mest sätta mig här och borsta håret och så. Sen har vi Joakims berg- och dalbana. Så här ser den ut när den är färdigbyggd. Det var den han fick i julklapp av mig. Så det är en liten berg- och dalbana. Och sen är mitt köpcentrum här som jag fick av Joakim. Och sen har han en betongbil. Så ja, det var typ det rummet. Så vi går över hit, lite längre in. Och här så har vi en garderob här inne bara. Här inne har vi ingenting överhuvudtaget nu för ja, vi pratar på mål om den kanske eller någonting. Det är inte riktigt bestämt än, men vi använder den inte än så länge. Men tanken är att vi ska ha handdukar och dukar och sånt där. Sen, här inne har vi en liten toalett. Så, en vanlig toalett med badkar och dusch. Och här så har vi en liten mini-kattställningsgrej. Man behöver ju ha ganska mycket sånt. Om man har katter inne så att de kan liksom röra på sig och hålla igång och ha lite roligt. Här inne har vi min garderob. Så ja, här inne har vi också så här lite kaos än så länge. Det är nymålat och jättefint. Men vi förvarar alla handdukar och dukar och ja, sånt här också än så länge. Och här inne, här har vi kattrummet. Här kommer hända en hel del också. För här inne ska ja, inte till exempel stå en säng. Sen. Utan den här sängen är tanken att den ska flyttas ner till det som jag sa att kommer bli ett gästrum sen. Men just nu så har vi en säng här. En gästsäng. Nattesbord där borta. Sen har vi den här delen som är katternas. Vilket syns för de har sölat mat över hela golvet här. Här borta. Man liksom går och plockar undan det varje dag. Men det hjälper inte för Cassie. Hon äter. Hon tar en matbit, lägger den på golvet och sen äter hon den. Hon är ja, grisig. Sen har vi då kattställningen och alla deras leksaker. Miljarder med leksaker. Enhörning, leksak. Den här är egentligen Armanis dock. Sen leksak, leksakslåda, leksak, mat, leksak. Leksaker överallt. Och här har vi förresten Joakims garderob ifall ni undrar vart han förvarar sina kläder. Så där inne har han sina kläder. Och sen så kommer vi faktiskt till det sista rummet på, ja, i hela huset. Och här har vi då vårt sovrum. Så det här inne vi sover. Så ja, här har vi byrås, två stycken. Och jag förvarar mina scrunchies här. Skivställ. Här inne har vi en byrå till här. Aj, jag slog mig i min fot. Ja, här förvarar vi bara sladdar typ. I den här och ja, sånt. Och tv. En kista här som vi ska måla om till våren om vi hinner. Det känns som att vi har så mycket att göra till våren. Eller som vi vill göra. Så vi får se lite vad vi hinner med. Men här är en kista i alla fall. Och tanken är att den ska bli grå framöver. Jättefin. Vi förvarar sängkläder och sånt i det. Jättepraktiskt. Och här har vi då vår säng. Våra nattesbord. Jättesnygga grå. Matchar in bra till vårt gråa rum. Och här har vi förresten vår ljusslinga. Och här har jag bild på mig och Michaela. En på mig och Armani. En på mig och Viggo. En på mig på Hey You Awards. En på mig när jag åker rullskridskor. Sen har vi en på Snape. En på mig och Tisin. En på Cassie. En på mig och Alvin. Och en på Totte. Dock så har vi inte fixat någon på Hugo ännu. Vi måste ju ha på alla katter så... Det fattas sen på Hugo. Det är lite svårt att få honom på bild för han är väldigt mycket ute. Ja, det var då hela house-touren. Nu har ni fått se hela huset. Och det är så här som det ser ut just nu. Och sen om ett år så kommer det säkert se jätteannorlunda ut. Så jag tänker att det blir väl kanske en house-tour sen om ett år igen eller någonting. För att se hur huset förändras och vad vi har gjort och så. Det hade varit väldigt roligt och se tror jag. Så jag tror det blir en... house tour sen om ett något år igen. Om ni hör något som ligger och tuggar i bakgrunden så är det Snape här som jag vet inte riktigt vad han håller på med. Men han ligger och tuggar eller så här. Men ja, det var allt för den här videon. Jag hoppas verkligen att ni har gillat att hänga med på den här lilla house touren. Så om ni har det så bra så ses vi i nästa video. Och glöm inte bort det viktigaste av allt som är att sprida kärlek. Hejdå!